välkommen till Felix som spelar. Kolla på den här bilden. Skulle du kunna se en hel långfilm i det här formatet? Inte. Vadå, är du en normalt funtad människa eller? På 90-talet hade man inte heller accepterat det här formatet på en långfilm, men av någon jävla anledning accepterar man det när det kom till spel. De här bilderna är nämligen tagna från spelet Phantasmagoria, som var ett av de första så kallade FMV-spelen. FMV står då för ful mögvideo, eller okej, full motion video, men det hade fan lika gärna kunnat vara det första. Jag har pratat om det här fenomenet tidigare, men för de som missat det kan jag göra en kort sammanfattning. På 90-talet började spelutvecklarna märka de stora fördelarna som fanns med utrymmet på CD-skivor. Det fick ju plats flera hundra megabyte på dem. Detta gjorde så att något jävla geni kom på att man kunde lägga videoklipp på skivorna, eftersom det fick plats, med nöd och näppe, så att man kunde spela interaktiva filmer. Inte nödvändigtvis en dålig idé, men när man ser resultatet... Man, she rode you like the bus! Kan man bara tänka, ni kanske skulle väntat några år, eller aldrig gjort det. Spelet vi ska spela idag, Phantasmagoria, var ett av de spelen som var med och startade den kortvariga trenden med FMV-spel. Spelet blev nämligen en stor hit på 90-talet och sålde 300 000 exemplar och tjänade 12 miljoner dollar bara första veckan. Spelet blev därav en av spelstudion Sierras största succéer någonsin. Hjärnan bakom Phantasmagoria är spelskaparen Roberta Williams, som är mest känd för sitt arbete med den familjevänliga point-and-click-serien King's Quest. Hon hade dock länge velat göra ett skräckspel, men tyckte inte att tekniken funnits där tidigare för att kunna göra ett genuint läskigt spel. Men när hon fick reda på att CD-skivor gjorde det möjligt att ha med riktiga skådespelare, blev hon intresserad. Roberta Williams la verkligen ner hela sin själ på det här projektet och spenderade massor av tid på research. Hon läste skräckböcker, kollade på skräckfilm och till och med läste böcker om hur man skriver skräckböcker. Det kanske inte är ett jättebra tecken ifall man måste göra det. I slutändan blev hennes manus 550 sidor långt och hade sammanlagt 800 scener. Det är typ lika mycket som 6 långfilmer. Även om det här kanske kan låta imponerande, så får man inte glömma att dialogerna typ är skrivna på en 5-åringsnivå, så det var inte särskilt konstigt att hon kunde trycka ut 550 sidor manus. Samtidigt som hon jobbade på Phantasmagorias manus gjorde hon spelet King's Quest 7, så hon hade jävligt mycket press på sig. Det var också viktigt att det blev en succé med tanke på hur mycket pengar som projektet skulle kosta. Till en början hade den budget på 800 000, men landade på 4,5 miljoner dollar i slutändan. Robertas man, Ken Williams, som var chef på Sierra, blev inte så jätteglad över det. Men jag antar att han inte klagade på de miljonerna som de tjänade sen. Det är svårt att förstå det när man ser spelet nu, mer än 20 år senare, men 1995 var det här spelet jävligt banbrytande. Ingen hade sett något liknande tidigare, och ingen har sett något liknande efter det, för FMV-spel har blivit så ökända att ingen vågar försöka sig på det. En stor anledning till det tror jag är för att de här spelen har blivit synonyma med dåligt cheesy skådespel. I'm really hungry, honey. Show us a pizza. Little extra sauce. Men enligt skaparna av Phantasmagoria ska skådespelet inte vara cheesy. In FMV adventures in the past, some of the acting has been a little bit, how shall I say, cheesy. Mm-hmm. What are the actors like in Phantasmagoria? Oh no, these are very professional people. This is not like other things that you've seen. Ja, det gick ju så där. Till spelet filmade de över 20 timmar material på betaband och skådespelarna fick jobba 12 timmar om dagen i 3 månader för att få ihop allt. Ovanpå det hade de 1000 förrenderade bakgrunder som alla gjorts av en stackars snubbe. Som ni hör är spelet jävligt stort och på grund av CD-skivornas begränsade utrymme ligger Phantasmagoria på inte en, inte två, inte tre, inte fyra, inte fem, inte sex, utan 7 skivor. Som man vid flera ställen måste byta mellan. För att slippa byta skivor hela jävla tiden så skaffar jag spelet på Good Old Games istället. Spelet är ju en jävla mardröm som det är, så allt man kan göra för att dämpa det är bra. Jaja, låt oss börja spela skiten. Spelet handlar om Adrian och hennes man Don som flyttat in i ett gammalt hus i skogen. För det är ju alltid en bra idé. Huset tillhörde tidigare en magiker som hette Carno. Och redan första natten där drömmer Adrian lågupplösta mardrömmar om skitdålig CGI. Somebody kept me up last night. Well, I'm sorry, I had a nightmare. Okej, vi har ett problem vi måste fixa jävligt fort. Det här går ju för fan inte att titta på. Finns det någon inställning som man kan få det till att se mindre skit ut eller? Vänta, det finns det! Man kan stänga av och på movie detail. Varför i helvete skulle man vilja ha det av? Och dessutom som default-inställningen. Bara titta vilken jävla skillnad det blir när man satt igång det.
Det är ju fortfarande mög så in i helvete. Men jag vill inte längre gå in och radera System 32 för att vara helt säker på att min skärm aldrig kommer visa något från det här spelet igen. Så det är ett steg upp, antar jag. När man tagit sig igenom den första smärtsamma cutscenen har det blivit dags för spelets värsta bit. Dess gameplay. Det är ett typiskt point-and-click-spel i samma stil som Sierras andra spel från den här eran. Med andra ord är det jävligt förvirrande hela tiden. Spelet består bara av en massa förrenderade bakgrunder som de skiftar mellan, och det är oftast jävligt svårt att se hur de här bilderna hänger samman. Det hjälper inte heller att spelet hela tiden bryter mot 180-gradersregeln för att göra en extra förvirrad. För att komma runt det här får man typ skapa en mental bild av rummen själv och fylla i alla tomrummen som spelet har lämnat. Det tar ett tag att vänja sig vid det, men till spelets lilla credit så funkar det faktiskt. Med nöd och näppe. Den stora bieffekten är dock att man kan hela det här huset utantill när man spelar klart det. Någon skulle seriöst kunna väcka mig mitt i natten och jag skulle kunna beskriva varenda jävla rum in i minsta detalj. I alla fall, i spelets första kapitel ska man i princip bara gå runt i huset och lära sig navigera. För tro mig, det behövs. När man gått runt lite i huset märker man snabbt en av de fulaste aspekterna med spelet. Huvudkaraktären går hela tiden tillbaka till idle-animationen så fort hon gjort någonting. Detta händer ju ganska ofta i spel annars, men det blir extra fult när man vet att en faktisk person har fucking ställt sig så. Efter att ha gått runt lite vet jag inte alls vad jag ska göra, men som tur är finns det ett inbyggt hintsystem i spelet i form av ett rött skelett. I am the official hintkeeper. Utan det här jävla skelettet hade man fan inte kunnat lista ut hälften av grejerna man ska göra. Så de måste ju nästan ha märkt när de betatestade att ingen fattade var man skulle gå någonstans. Fan, vårt spel är helt jävla broken. Ja, vi får väl programmera dit ett fusksystem så att någon kan klara det. Med hjälp av skelettets råd hittar jag ett hål i väggen. Och kan ni gissa hur man ska ta sig igenom det här hålet? Ska man använda en hammare för att slå sönder väggen? Nej, för det hade ju varit logiskt. Det man ska göra är att använda den här lilla statyetten som omvandlas till en brevöppnare ifall man trycker på en knapp på baksidan. Aj, att jag inte fattar det. Bakom väggen ligger ett hemligt kapell och Adrian går fram till altaret och släpper lös slimer från Ghostbusters eller något, och den gröna demonen åker in i Dawn. Oh my god! Dawn, what happened? What were you doing, wrestling with that lamp? Borde hon inte fatta att den gröna demonen och det här hör samman? How about some dinner? What would you like? Ska du seriöst inte prata om demonen du precis släppte lös i huset? Maybe some tuna or salad or... That sounds good. Men för helvete, man släpper inte ut en grön demonjävel och sen inte pratar om det. Det här spelet förlorade all trovärdighet för länge sedan. Faktiskt innan jag ens satte igång det. Sen är det dags för det andra kapitlet som man skulle kunna döpa till Drain Cleaner. För det enda man ska göra är att köpa propplösare för avlopp. You might could use some drain cleaner. Did you go buy the drain cleaner like I asked you to? Snacka om bra material till ett skräckspel. Alltså jag sitter verkligen här och skakar av rädsla. Fine! I'll go to the store and get your goddamn drain cleaner. Jävlar, jag fick ju nästan en hjärtattack där alltså. Så vi går till affären och här finns en sjukt full grej som jag upptäckte efter ett tag. När man går in i affären är en annan person på väg ut och öppnar dörren för en. Ah, nice. Ett litet försök till realism där. Kanske någon tänker. Men den här snubben råkar gå ut samtidigt som vi kommer in varje gång man går till affären. Man ser också hur snubben står helt stilla och väntar på sin cue för att börja gå. Jaha, där förstördes det lilla försöket till realism. Så nu kan vi köpa lite drain cleaner, men först måste vi stå awkward och vänta lite. Ska det inte hända något? Sir? Shit, det där var ju fan det läskigaste hittills. När vi köpt drain cleaner passar kassören på att kallprata lite. Are you new here? Yeah, my husband and I just bought the old Carnabash estate. That place is haunted. Haunted? Shh, not so loud. Varför i helvete blir hon så förvånad? Hon släppte nyss ut en demon i huset. Va? Är huset med onda demoner hemsökt? Nej, nu har jag fan hört allt alltså. Till slut har vi i alla fall lite drain cleaner. Come on, Don. Here's the drain cleaner you requested. Jeez. Honey, are you feeling all right? Hur fan kan man stå och säga? Oh no, these are very professional people. This is not like other things that you've seen. När de har sånt här skit med i spelet. Call me when it's ready. Så frustrerande. Oh. Så nu har till och med Adrian lyckats lista ut att någonting inte står rätt till. Det som krävdes var då inte en demon, utan att Don inte uppskattade hennes drain cleaner. Därefter startar kapitel 3 med det här makalösa in... Åh, herre fucking gud vad det laggar. Om de inte kan rendera en scen ordentligt, kanske de inte ska fucking ha med den. Kapitlet inleds också med en bluescreen-picknick som går åt helvete. Hatar när det händer. Och Adrian träffar på någon jävla hillbilly som heter Cyrus.
Oh, come on, you gotta help mom! Help! Cyrus och hans mamma har tydligen bott i den här ladan hela tiden och de ska typ föreställa spelets comic relief-karaktärer. För det behövdes ju. Och det första knaset de utsätter spelaren för är att Cyrus mamma har fastnat på loftet i ladan. Hurry, I'm stuck! Get me out! Okej, vi får väl hjälpa dig. Se, det enda jag kan se som man kan använda är den här högaffeln, så vi får väl testa med det. I give... Oh. Nej, det funkar inte. Help! This hurts! Ja, jag försöker hitta en lösning. Help me! Jag vet! Help! This hurts! Ja, jag... Help me! Nu önskar man ju nästan att man kunde använda den andra änden av högaffeln för att fucking få tyst på henne. Till slut hittar jag hur man får loss den här jävla tomtenissen. And there's just no way around it. You need us. Alltså man kan ju för fan räkna pixlarna på henne. Och vad fan håller Cyrus på med medan hon pratar? Never go for retard. Cyrus mamma säger att hon kan hjälpa henne med något skit. Och sen är det meningen att man ska hitta en spik. Som jag bara hittade för att hintskelettet sa: there's something you need in the hayloft. Vad man ska använda den spiken till är dock fucking omöjligt att lista ut. Och man får inga hints av skelettet. Så jag fick efter 20 minuters letande använda en internet walkthrough. Jag vet att det är fusk, men när spelet redan har en inbyggd fuskfunktion så tycker inte jag att det är särskilt farligt. När jag hittade vad man skulle göra med spiken var det inte så konstigt att jag inte kunde komma på det. Först ska man hitta en random låst dörr i huset, sen ska man hitta en tidning och lägga den under dörren, sen ska man peta ut en nyckel som sitter fast i låset med spiken så att den landar på tidningen och dra ut den och plocka upp nyckeln. Det här låter ju som att det är en logisk lösning på det här problemet. Men hur fan skulle jag veta allt det här? Och framförallt, hur fan skulle jag veta att spelet var kapabelt att fungera logiskt? För det har det fan man inte gjort hittills. Efter att ha fuskat sig förbi den här biten hittar man ett hemligt rum och efter lite oviktigt mög börjar kapitel 4. Scenen som kommer nu fick väldigt mycket kritik när spelet kom ut. Det var till och med affärer som bojkottade spelet på grund av den här scenen. Spelet är ju fullt med våldsamma scener, som inte kommit igen, men den här våldtäktsscenen var den som den mesta kritiken fokuserade på, och den är hemsk och så, men det är stundtals rätt svårt att ta den på allvar. Bara kolla på det här. Alltså för helvete, kan man överspela mer eller? Dessutom har han hela tiden kalsongerna på sig, så det han gör är att tårjuka henne intensivt i några sekunder. Och sen går han därifrån. Okej. Okay. Efter den där traumatiska scenen träffar vi på tomtemor igen. För vi behöver lite comic relief efter det där antar jag. Och varje gång hon sagt klart sina repliker säger hon: anything else? Och de använder exakt samma klipp varje gång. Återigen, en sån grej som är vanligt i spel men som bara ser så jävla dumt ut när live action skådespelare gör det. Anything else? Nej, alltså det var allt jag hade att säga om det. Anything else? Ja, men för fan. Tomtemor berättar att det finns ett växthus en bit ut i skogen och vi går dit. Väl där får Adrian en That's So Raven-vision fast hon ser tillbaka i tiden. Leave me to my plants. Yes. What the fuck? Så han fyller hennes mun med jord tills hon fucking dör? Ja, det gjorde han. Alltså, vem fan kommer på en sån här grej? Och jag är medveten om att jag gjorde en jordvits där, för er som undrar. Tydligen är alla dödsscener i spelet skrivna av en annan person än resten av manuset. Roberta Williams hyrde in sin polare Andy Hoyers till att göra det eftersom att han var bra på att komma på kreativa sätt att döda folk. En sån polare är alltid bra att ha nära till hans. Snubben som utförde mordet vi fick se var husets förra ägare, trollkaren Carno, som tydligen blivit galen efter att den gröna demonen gått in i honom och dödat alla sina fruar. För han hade tydligen flera stycken, antagligen för att det skulle bli fler dödsscener i spelet. Hela kapitel 5 går bara ut på att man ska gå till olika delar av huset och se vilka sätt Carno dödade sina fruar på. Några av scenerna är bara fucking löjliga att titta på och det går att ta på ungefär lika mycket allvar som demonjuckandet tidigare. Men en av scenerna var faktiskt genuint äcklig. Till och med jag som sett jävligt mycket gore tyckte att det var rätt onajs och mådde lite illa. Det kanske bara var mig den lyckades äckla, men nu tänker jag utsätta er för det också. Så kan ni dela min smärta? Om ni dock är väldigt känsliga för gore så avråder jag er från att se scenen som kommer nu. Doesn't this look delicious? Still hungry?
fy fan. Dagen efter jag spelat igen den här delen satt jag åt och kom plötsligt att tänka på den här biten igen och mådde så pass illa att jag fick slänga maten. Då vet man att man har fucking lyckats med en gore-scen. I kapitel 6 hittar man en hemlig dörr som leder till de här manuella hissarna. Och bara kolla hur jävla dumt det ser ut när Adrian snurrar på ratten. Har de ens försökt få det till att se ut som att de faktiskt håller i den? De kunde gjort typ en bluescreen-ratt eller vad som helst. Men deras miljonbudget kanske inte räckte till det. När man åkt ner med hissarna hittar man en stor scen som tillhörde trollkaren Carno. Och där ligger ett foto på honom och en liten pojke. Det visar att pojken fortfarande lever och är 110 år gammal. Jag hoppas fan att de aldrig kommer så långt med uppföljare på 100-åringen. Efter en extremt långtråkig monolog berättar 110-åringen: "The demon, it must have been released." Oh my god. Ja men för fan, så hon har fortfarande inte fattat att hon släppte lös demonen. Så hur jävla trög får man bli? Det sista 110-åringen berättar är hur man besegrar demonen. Men han gör det så hastigt att man knappt hinner höra det. Och de kuttar av honom mitt i. "Here's what you can do. You'll need the book, a holy item, the stone of Hammurabi, and the blood of a sentient being. Take the book and..." Jaja, nu är det i alla fall dags för det sista kapitlet. Man kommer tillbaka till huset och Dawn har blivit fucking galen. Adrian hittar en massa bilder på henne med avkuttat huvud, vilket är lite spooky och så. Men det enda jag kan tänka på är att hon har den där jävla orangea tröjan på sig på alla bilderna. Byter hon aldrig tröja eller? Plötsligt kommer Dan in och bjuder på lite ost. "A woman's body is a wonderful thing. But the head is useless." Spela upp klippet. "Oh no, these are very professional people. This is not like other things that you've seen." Ja, visst. Det här sista kapitlet är lite speciellt i och med att man hela tiden är jagad av Dawn. Misslyckas man med att trycka på rätt grej så dör man och får börja om igen. Dessutom finns det flera olika slut beroende på vart i huset man går. Men även om den här biten ska vara spännande och en redig nagelbitare så går det inte att ta det på fucking allvar. Bara kolla hur Dawn hoppar fram från sitt gömställe här. Hur fan hade de tänkt att man skulle bli rädd för det? Hur som helst, blir man fångad av Dawn tar han en till Carnos dödsmaskin. En stol som är kopplad till en fet knivpendel typ. Och man drar en spak, åker den ner och delar hans huvud på mitten. Ah, fan rätt bra effekter ändå. Här har vi anledningen till att praktiska effekter är så mycket bättre när man ska göra gore. För att undvika att bli dödad när man hamnar i den här stolen ska man hitta en liten snögubbe och ge den till Dawn för att distrahera honom. "Look, look honey." Men varför i helvete ska man göra det? Är det något jag missat eller? "You remember this? It was the night you proposed to me." Jaha, okej, vad fan. Ja, jag måste väl ha missat det för att kvaliteten var så jävla låg så det gick inte att koncentrera sig på vad fan de sa. I alla fall, Dawn dör av dödsmaskinen, men det är inte över än. Demonen kommer ut ur hans kropp och blir ett fett monster. Jävlar, okej, jag antar att jag får spela om det där. Jag gjorde detta flera gånger tills jag hittade den rätta vägen som leder till ett altare. Men jag kan inte göra något där och dör direkt. Att jag dog vid det här altaret hände 3 gånger och jag lyckades inte hitta något sätt att undvika det. Så låt oss kolla in walkthrough igen. Så man skulle komma ihåg det som 110-åringen sa innan. Alltså, för helvete, de kuttar ju av det mitt i. Om man inte skaffat alla grejer han räknade upp så går det på allvar inte att vinna spelet. Men då kanske du tänker, kan du inte bara gå tillbaka och hämta dem och sen gå och slåss mot monstret? Nej, för när man har tagit sig till kapitel 7 blir resten av spelet låst och man kan bara använda de objekten som man hade när man påbörjade kapitlet plus några få som man kan hitta i huset. Så om man ska kunna vinna spelet på riktigt måste man börja om från början och se till att hitta alla objekt innan kapitel 7. Så jag har väl inget annat val än att göra det. Bra speldesign där. Efter att ha gjort allt igen får jag det bra slutet och Adrian lever lycklig i alla sina dagar. Eller ja, tills hon råkar släppa ut en demon nästa gång. Så det där var Phantasmagoria. Jag har länge fascinerats av den här typen av spel och det är därför jag så ofta tar upp dem. Det finns verkligen en enorm charm med dem och man märker verkligen hur de som skapade dem var fyllda med idéer som de visste att ingen hade testat förut. Många av de här idéerna gick ju åt helvete men det gör dem nästan ännu mer intressanta.
Grafiken i den här typen av gamla skitspel ser ju också för jävligt ut, men i vissa fall kunde de förrenderade scenerna ta upp till 40 minuter att rendera per frame. Så de pushar ju verkligen dåtidens datorer till sin gräns. Phantasmagoria är verkligen unikt, och för att vara helt ärlig så var det rätt kul att spela det. Även om gameplayet sög asort så vägde alla de cheesy så dåligt att det blev bra bitarna upp för det. Man ville hela tiden veta varför korkad scen som skulle komma härnäst, så det var lite som att spela en Daniel Lemusare-film. Spelet hade också en genuint mysig atmosfär som bara gamla point-and-click-spel kan lyckas med. Så jag gillar faktiskt det här spelet trots dess många brister. För tro mig, bristerna är många. Men bristerna lyckas hålla sig undan från att överskugga all charm spelet har. Så om ni gillar dåligt skådespel och gamla PC-spel rekommenderar jag verkligen er att testa det här skitspelet. Ovanpå det så har spelet en dansk manual. Sätt in ett dåligt skämt om att jag är skåning här. Så därför får den 10 av 10. Jag kan inte sova, kan inte äta, kan inte leva utan dig. Kan inte tala, kan inte klara, för jag behöver dig. Jag kan inte sova, kan inte... Fy fan.